kort. Så du får så. Hallå Fredrik, lucka. Oj oj. Jag går nu. Så jag har en finne alltså rakt på rumpan, så varje gång man sätter sig så bara och bara och man bara innan julen så handlar det allting att man ska tänka på andra julklappar och sånt. Då kan väl nu få handla lite om mig för en gångs skull. Så jag har, så på 3 dagar då kan jag shoppa loss för 4 000. Vad? 4 000? Du har smink och kläder. Jesus. Och idag så ska vi testa penisstiftet. Vanliga formen, lite jävla ollon. Så att det var lite fresh nip, lips, you wanna kiss them? You can't because you're not this good. Cause you can't kiss me because I'm too good for you. Fina, underbara vårkänslan. Men vad tycker ni? Det också var det så här att det var fullt med så här macho män. Man bara, jag hör inte hemma här. Hey. Alla vet säkert om han gör de här sketcherna från Norrland. Och vi ska lyssna på honom i mitt land som jag ska prata om. Ingen aning. Alltså. Vem här har den jobbigaste personligheten? Men alltså, det kan man inte... Jag kan fan laga mat till själv och visa andra. Mm. Det är din mamma som lagar... Bara min väska! Kanske. Men jag känner så här ska vi inte gå. It's gotta be no mistakes, I'm on the right track. Baby, I was born this way. Jag håller. Fredrik, fan ge mig kyssna. Den jävlen. Men vi kan skaffa lite glitter ändå. Nu, alltså kom igen, skärp er allihopa. Alltså vi är vuxenklass, vi måste kunna komma överens om en låt utan att alla sitter och buttrar och blir tjuriga som 5-åringar. Alltså... Ja, man måste logiskt också, man kan inte springa ut. Jag hörde inte ens man kommer springa ut i din tid kommer för att allt låter likadant. Jo, och det där kändes så det vi njuter här i livet och man bara, man får ta vara, alltså även fast jag är blek, så måste man njuta av livet och solen när den ändå finns. Det är inte lätt att leva som homosexuell i dagens samhälle, men jag ska berätta lite om min historia. Sätt igång hans kamera! Är du som är vår vän? Jag lyckades sätta igång hans kamera. Jag vet inte om jag har satt igång den. Tja bloggen! Titta, jag måste bara visa här va? Kolla mitt fina smink. Jag älskar din glittriga på nacke. Simone. Det är en sån som gjorde ett problem. Årets julklapp, det återvunna plagget. Då kan jag bara inte ha varit rosa. Jag som skulle skrämma dig. Vi ska absolut aldrig torka ut hyn. Det är också fett förvånad att vissa i vår klass fick ta studenten. No shame, no shade, men that's the tea. Han står där och kissar på sig, mitt framför mina ögon. Vi är på väg ut, vi väntar på att se. Hej! Fredrik! Nej! Hur långsamt? Jag vet inte hur man gör. Jag är skadad. Det var ett mordförsök. Följ mig på Instagram. Fartygsdiesel. Det är alltså. Jag råkar trycka in det i ögat. För att det ska se mer naturligt ut. Det är så här standardfråga, bara vill jag ha fet? Eller ska jag inte vara fet? Min högra rumpskiva har jag en finne. Gärna en sitelse. Alltså jag var så jävla nöjd med min ögonskugga. Så ska jag göra en liten mini touch. Och vem fuck upp allting? Jo, Fredrik. Vadå då? Det här är jätteaggressivt och fint. Alltså på riktigt, om jag blev strandsatt på en ö. Jag skulle fan hellre ta livet av mig, typ. Mot solen! Men lugg där dig, jag har koll, jag har koll! Ja, jag förstår, alltså, puls! Alltså, sister, shit, nej! Ut, alltså det är ingenting jag riktigt kommer ut med, alltså det är någonting som... Cool som jag är cool som en kolbit! En klapp av hjärtat med friska slag. Jag tänker inte klaga på din kaffande direkt när du har druckit kaffe. Exakt jävla kappetickare. Jag vill kolla. Nu har jag gjort det så att den... Ja men hallå! Kom igen nu! Kom igen, kom igen! Jag måste...
Och det är från Majda och Freda. Alltså Hanna här, hon är lite full. Okej, Hanna här är lite full. Det var det fulaste Mo jag sett, men du får väl fortsätta. Ja. White. Nu blir det bara black. Burst of many pinks. Vad ful man är. Vad man säger? Nej, man festar man. Och då festar man andra igen. Nej, men vi har... Varför hittar du inte håll i den jävla vodkaflaskan där? Nej. Det är liknande exempel. Och många partier har bra saker. Många partier har dåliga saker. Det finns inget parti som är alltså perfekt och felfritt. Då skulle... Är jag tydligen som verkligen ratar jordgubbar. Men nu tycker jag om jordgubbar, så jag inte fattar i alla fall. Men tydligen förr så hatar jag jordgubbar. Lite kärlek får även jag. Han är världens finaste, världens. Han är jättestad. Den här killen är guldvärd. Alltså, känns det ens logiskt att kunna finnas vaniljsås? Och jag har tyvärr tittat på en hammare. Och då tar man vad man har. Så jag ska ta min vinflaska och mosa lite. Mm. Alltså hör ni, vilka, alltså, jag blir lite rädd för den här lesbiska kvinnan. Lesbiska kvinnan. Läskiga. För den här lesbiska kvinnan. Men vad har du för att bli rädd för? Vad du blir rädd för då? Jag vet inte. Alltså. Help. Fredrik. Så party until we drop. Sluta plocka så vi kan festa. Alltså mig själva. Och så det är inte. Lufttemperaturen är no. Fint sällskap. Jag har lite cuteness och jag är fin. Det ser mamma i alla fall, det är det viktigaste. Jag är 19 år och är sjukt mörkrädd och sover fortfarande med lampan tänd, så att det är min största fobi. Ja, yes. Välkomna! Det har varit alla orenheter i håret, såsom hårvårdsprodukter och annat skit. Jag hoppas även att jag kommer fortsätta med YouTube, för att jag tycker det är lite så kul egentligen att jag alltid varit den här personen som har haft några intressen ett tag. Vi ska till någon klubb och parta. Nuts. Tjalalalala. Nej. Okej, nu. Hur mår du, Michelle? Jag har fan bättre nu. Det är inget jag har fan längre i alla fall. Hon bara, jo, asså jag såg det för det bästa med. Idag är det en speciell dag, för att det är vilken dag som helst. Utan jag fyller hela 19 år. Gud, ska du verkligen ta en hel cig som lägger på mig? Men alltså, den var inte ens glad. Någon har tappat den precis. Aha, men då är det okej. Okay. Ja, det är lugnt. Den är min. See that shine, boy. Yes, you see that shine. Och sen så tror jag det finns en bugpodcast. Jag vet inte, men alltså, min gay-radar verkar... Men nu... Hej. Hej. Oj, vad fult. Filmar du nu? Ja. Usch, men skulle tycka det här var gott. En etta.